I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low. 'Cause losing you was worse than losing hope. And baby I can... Tjenare, tjenare och välkomna till en ny vlogg. Idag är vi uppe hos farmor och farfar. Vi ska hjälpa dem med lite vårfix, eller vad man ska säga. Typ, ja, fixa ordning båten och köra iväg den. Men först ska vi hämta båten. Vad händer idag, pappa? Oj, idag är det en allmän fixad dag. Vi kommer att köra bort komposten. Och vi kommer att fixa till båten. Det är de två viktigaste grejerna. Hej pappa. Hej Fabian. Då har ni varit iväg och hämtat farmor och farfars båt. Ja, som vi nu ska göra rent. Och vad händer efter det? Sen kommer den att få åka in till Lidköping för lite service. Lite service? Ja. Okej då. Men då, nu gör vi rent den. Yes. Nej, du filmar. Just nu. Nej, du jobbar inte. De andra jobbar inte just nu. Allt det här ska in i kärran för att sedan åka iväg och slängas. Där har vi en levande padda. Och ni har förstört hans hem. Eller hens hem. Vi vet inte könet på den. Stackars padda. Hela komposten var full. Nu är komposten tom. Ska vi iväg och tömma vagnen bara. Chabben, vad är det som händer? Vi ska äta snart. Ja, lite våfflor. Mm. Det blir trevligt med lite våfflor. Är det dags för dig? Så, ja. It's waffle time. Ja, waffle time. Jajamän. Sådär, nu har vi käkat upp våfflorna och nu är det lite fria aktiviteter, eller vad man ska säga. Man får göra precis vad man vill. Benji verkar passa Lee och Joni genom att gunga med dem. Hej Benji, passar du småbarnen? Ja, jag gör det tror jag. Ja. Oj, oj, oj. Klipp bort det där. Nej, jag kommer vara med det. Nej. Jo. Åker vi? Åk nu. Det var läskigt. Läskigt, Jesus Christ. Hej Benji, vad är det som kommer hända? Karela. Krymma, ja. Krymma. Jag har redan planerat ett ställe. Vi ska visa vloggen. Ja, jag ska visa då. Här. Här gömmer jag och mig. Ska vi gömma oss? Ja, vi ska köra krymma det, eller hur? Jag hoppas på att jag vinner. Jag hoppas på att jag vinner. Nej, inte du. Jag ska vinna detta. Och det kommer jag göra. Men så man vinner genom att inte bli hittad. Isak. Nu ska jag leta. Så nu ska jag leta efter honom då. Det här kommer att pissa en känsla av. Är det kvar? Oj, oj, oj. Allting är fine, allting är fine. Ta inte med det där, för Guds skull. Jag vet precis vad jag ska göra med mig. Jag sa det där till Lea, du skulle inte ta det där till dig. Amanda. Hittat annat, Fabian. Han har börjat leta nu. Det går inte. Jag hittar ingen ställe. Amanda tog mig istället.
Som en plan är så här. Jag hörde att alla sprang upp. Så min plan är att jag springer upp direkt. Jag kollar liksom där uppe i sofforna. Som jag kommer visa direkt då. Jag kommer kolla igenom sen rummen där. Allting där. Sen genom lägenheten. Man, you're so strong, man. Man. Get all the ladies. Nu kommer jag! Okej. Men alltså, helt ärligt, jag filmade till och med när jag skulle gömma mig. Ja. Seriöst? Ja, jag filmade när jag skulle gömma mig där. Jag ger det 30 sekunder till. Härifrån nu. Jag vet vad jag ska gömma mig. 2, 3. Jag fuskar. Jag gömmer mig utomhus. Jag gömmer mig utomhus. Det är jättesmart. 10, 11, 12, 13, 14. Så. 20, 21, 22. Jag fuskar hemma med utomhus. Jättefint. Eller ska man gå in i garaget och gömma sig? Då är man ändå inomhus. Tekniskt sett. Ja, faktiskt. Vi byter. Inomhus. Jag är inomhus. Inomhus. Jättefint. Jättefint. 25, 26, 27. 28, 29, 30. Fort är den. Är de där bakom? Nej. Är de här under kanske? Nej. Nu går vi igenom här. Jag tror att det kommer vara någon här. Ingen där. Vart kan ni vara? Jag är inomhus i alla fall. Jag kommer vinna. Ja, det är bara att vänta. Jag tror jag hör någon vinna typ den här då. Finns det någon lampa här typ? Ja. Nej. Och ingen är där uppe. Ifall var någon där uppe, då förtjänar de väl det att vinna. Man måste vara smart ibland. Jag är ju smart oss till världen. Nej. Vad ska du göra mamma? Nu. Det här känner jag att jag vinner definitivt 100%. Inte här. Nej, ingenting. Vart är de? Nej. Vart är de? Inte där. Ja, det här förklarar saken. Men jag bara inte kolla här inne. Nej, jag ska inte kolla här inne. Det här har varit kul för jag var nära på att gå ut härifrån. Nej. Och så var det någon här. Hallå! Oh, vad bra jobbställe. Jag tror inte du skulle hitta mig först. Då. Inte heller. Jag får vänta mig till Fabbe eller... Inte gärna mina Fabbe, men... Typ Fabbe eller Lea typ. Jag har typ överallt, förutom här uppe. Fabbe, du tog ju anställda. Då jag gav honom 31 extra sekunder. Fabian kom och öppnade den när jag höll på att fixa mig själv. Jag skulle vara där och jag bara, nej du får inte vara där. Okej. Nej, jag gömmer mig här. Okay. Det är tekniskt sett inom huset. Isak, det skvallrar väl inte? Jag hoppas att han inte skvallrar. Alltså det är ju bra ställe. Tekniskt sett inomhus. Så jag tror att Fabbe kanske rör på sig typ. Det är hon det att där tror hon är. Inte där. Lea. Är du i bastun? Hej. Hej! Jag visste det! Han var där. Och där är jag. Det kan sluta med att jag vinner. Det gäller att tänka utanför boxen när man leker i skrema. Där folk som är mindre än en kan ju gömma sig på ställen man inte ens kan komma in på. Så då måste man tänka utanför boxen. Det är bara så det är. Alltså så här, det är ju smart. Det här är ju supersmart. Nu är det bara att hitta Fabian. Hur är Fabian sist? Han är ju gigantisk. Jag vet. Men jag vill inte veta. Rör han på sig typ? Är det här en... Nej, han skulle gömma sig där. Så här var det. Ja, han hade gömt sig där. Jag har överallt nu. Vart är du? Säg pip! Fabian! Säg pip! Fabian! Säg pip! Vart är han? Ja, var är han? Han måste öra på sig. Ja. Han kan inte vara på ett samma ställe. Vart är du? Jag tror han är ute. Det är fusk. Ja, det är fusk. Jag vill bara säga att det är fusk. Men hur? Hur har han kommit ut? Dammit, jag tror han är ute. Ja. Ja, det är inte sitt inne. Fabbe!
här. Till vinden. Babbe! Babbe! Hej, hej, Lia. Jag har hittat honom! Nej, har du inte. Ja. Är han inte där? Nej, han är inte där. Ja! Nej, jag tror inte bara det är fake news. Kolla själv. Nej, jag tror inte bara det. Men kolla! Jag tror inte bara. Det var inte vad inne. Det är inne. Det är tekniskt inomhus. Men det är inne. Det är alltså för sent. Du hittade det i alla fall. Ja, du hittade mig. Men det var sist, så du vann. Ja, jag vann. Det är bra. Snitt. Det var riktigt bra. Jag bara säger att det där först. Det var inte inomhus. Vi sa aldrig heller att vi skulle fick vara ute. Ja, det var inomhus. Det var det inte. Nej. Jo, in i garaget, inomhus. In i garaget är ju inomhus. Det får ni göra med omloggen. Men då måste man ha mycket färg på sig. Ja, Fabian, eller så måste man ha väldigt. Jag bara vara lite färger. Jag kommer snart, okej? Okay? Jag kommer snart. Om vi skulle ju leka under högen svinga, kom vilken färg. Varför är jag så här smart? 100% att jag sitter på min hundar. Sådär, lite förtur eller vad man ska säga. Jag är redo. Jag var smart. Det gills inte! Jo, det gills! Ta av den! Sådär, då ska vi köra under höger svinga. Kom, det blir bra. Så underbart! Vi kommer vinna! Alltså, vad nice! Vad händer, Benny? Vi kör under höger svinga. Ja. Kom igen! Och jag har den här bruken. För att ticka lite färger jag inte har på kläderna. Du får inte titta! Du får inte titta, du fuskar nu! Rosa vill fusk. Yes, jag kom över. Sådär. Kom, vilken färg? Vit. Nice. Men vänta, va? Ja, jag har vit på skorna, just det. Jag har vit på skorna. Later. Okej då, vloggen. Nu är det dags att äta lite hamburgare, vilket blir riktigt nice. Vi ska äta hamburgare. Ja. Jag är jättehungrig nu. Ja, jag också. Nu är det dags för oss att åka iväg och fira lite Valborg. För det är Valborgsafton idag. Så ja, vi tar och sätter oss i bilen och åker iväg till ett Valborgsfirande. Så ja, nu tar vi och åker iväg. Hej pappa, vad är det som ska hända? Nu så ska vi gå till brasan. Till brasan? Jajamensan. Det är en valborgsmässo eld. Japp, och vem ska sjunga? Ja, det är ju kören. Och vem är med i kören? Farmor är med i kören. Trevligt. Jajamän. Sådär då vloggen, då ska vi ta och åka hem nu till farmor och farfar och bara chilla helt enkelt. Jag kommer nog att spela lite gitarr, så det kommer bli trevligt, för jag tog med mig min gitarr till farmor och farfar. Det var ett trevligt valborgsfirande, men ja, nu tar vi och åker hem till farmor och farfar. Sådär,
Darras och Darra då vloggen. Vi är hemma och nu ska vi ta det bara lite lugnt. Så här lite mys framför tvn. Resten av kvällen här. Och dricka lite cola. Äta chips. Och bara ta det allmänt lugnt helt enkelt. En myskväll helt enkelt på Valborg. Det har varit en riktigt bra Valborgsafton eller vad man ska säga. Imorgon ska vi köra in båten till Lidköping. För båten ska på service. Så det ska ni få hänga med på. Och sen ska vi åka hem till vårat hus. Men ja. Pappa, kolla i min mugg. Har lite kaffe? Men det är kaffe, pappa. Jag lovar. Det är kaffe. 100%. Eller cola. Nej, kaffe. Inte cola, pappa. Kaffe. Jag lovar. Kaffe. The next day. Så där då då vloggen. Nu är det dag 2 och vi har ätit frukost. Vi ska snart åka in till Lidköping och lämna in båten på service. Och sedan ska vi åka hem. Så ni ska få hänga med när vi åker och lämnar in farmor och farfars båt på service i Lidköping. Och sedan avslutar jag vloggen helt enkelt. Så nu tar vi och åker in till Lidköping. Varför vi inte åkte in med båten igår var för att allting var stängt igår. För det var Valborgs afton. Så det är därför vi inte kunde åka in med båten igår till servicen. Men nu ska vi åka in i alla fall till servicen med båten. Peppa, vad är det som har hänt nu? Ja, nu har vi lämnat av båten. Nu står den där. Sådär då. Och nu ska vi åka hem. Så tack så jättemycket till er alla som har kollat på videon. Glöm nu inte att lämna en like. Prenumerera på kanalen. Tryck också i ringklockan. Kommentera en snäll kommentar så ses vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då.